السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبض يداودي الملك استاذ دوم تعالى كجبتان ويدرس محمد بشير أويل نوري كلنا سيسول وهذا وحدون إن هالكن دقلوا ذقنا ور كسب سن قضية السومالية مدح بنانية ذا أو أي كود هذين برلمانك تلقى سودان يوليفا وسيرك أرمى دويدا تلقى سودان والمسج اللي سوق بينه فنتي عندلوا ذقنا baarlamaanka Sweden ayaa su'aalo ku saabsan qadiyada madax bannaanida Soomaaliland iyo doorka dawladda Sweden lagu weydiiyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sweden gabadha lagu magacaabo Margaret oo goobjoog ka ahayd isla markaasina ka soo xaadirtay kalfadhigaasi fadhigan oo qabsoomay markii xildhibaanadu ka soo noqdeen fasaxii xagaaga ayaa wasiirka khaarijiga Sweden su'aalo weydiiyay xildhibaan aad u firfircoon isla markaasina Marcus lagu magacaabo oo ka tirsan xisbiga SD dalkaasi Sweden waxaanu dawladda Sweden u soo jeediyay inay aqoonsato oo ku dhiirato qadiyada madax bannaanida Soomaaliland isagoo oo soo jeediyay warbixin ku saabsan xaaladda kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland wasiirka khaarijiga ee dalkaasi Sweden waxaana wasiiradu tiri Soomaaliland ictiraaf kama ay helin wadamada ka tirsan midowga Yurub ama midowga Afrika waxa si baaxad leh u muuqatay in arrinka ictiraaf raadintu aanu ahayn mid looga shaqeeyay sidii loo baahnaa marka waxa halka ka cad in la bilaabo dadaalo lagu doonayo aqoonsi imika ma jirto dhaqdhaqaaq noocaas ah oo reer Soomaaliland ay imika sameeyeen ay hadalkeeda tiri hase yeeshee xildhibaanka ayaa ka cadhooday hadalkaasi u muuqda in koonfurta Soomaaliya looga soo diray qoraal wasiirada isla markaasina ay qadiyada Soomaaliland ka hadlaysay xildhibaanka ugu jawaabaya hadalkaasi wasiirada ayaa ku dooday maaha wax la yaabo in Soomaaliland horumarkeedu aanu ictiraafin midowga Afrika oo u badan buu yiri wadamo ay ka taliyaan rag kaligood taliyaal ah isla markaasina ka xun qadiyada iyo waliba dimuqraadiyadda ka hirgashay wadankan geeska Afrika u noqday dheemanta ka soo baxay xildhibaanka ayaa wuxuu ku sii daray ku darso Soomaaliland waa meel kamid ah meelaha adduunka oo dhan laga ixtiraamo warbaahinta iyo waliba xorriyadda qowlka qofka bini'aadanka ah intaasi kadib wasiirada ayaa qaadatay hadalka waxaanay ku bilowday miyaanad ogeyn xildhibaan in dadka reer Soomaaliland ayaga masiirkooda oo kaliya ay go'aan ka gaari karaan ogow bay tiri Soomaaliland rajadeedu waa inay madax bannaanida la soo noqoto midaasina nabadda geeska waxba uma dhimayso waxa kale oo muhiim ah in heshiiskii Soomaaliland iyo Soomaaliya ku midoobeen aan laga ansixiyo golihii midowga 1960 midaasi waa su'aal gelinaysa jiritaanka heshiiskaasi bay tiri wasiirka khaarijiga Sweden waxa ay qirtay in Soomaaliland ay samaysatay horumar ballaaran waxaase ay tilmaantay in aqoonsiga Soomaaliland dhaawici karo geedi socodka nabadeed ee dalkaasi Soomaaliya waxaana tiri wasiirada oo hadalkaasi ka hadlaysa muhiim in la xuso horumarka Soomaaliland oo ah mid geeska Afrika oo dhan intiisa kale ka horeeya waxaana adduunka oo dhan Soomaaliland u muuqata inay tahay wadan si la yaab leh uga soo dhex baxay bay tiri Afrika Soomaaliland kama oo dhicin dagaal sokeeyo oo daba dheeraaday sidoo kale hay'adaha dawliga ah xoog uma ay burbureen midaasi waa tusaale fiican waxa xaqiiq ah inay dib iyo dheefba leedahay in aad dawladda federaalka ah ka mid noqoto waxa kale oo xusid mudan in xubno matalaya qabiilada Soomaaliland ay ka mid yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya haddii Soomaaliland la ictiraafana waxa macquul ah intaasi wax u dhinto hanaanka nabadeyn ee Soomaaliya wasiirada ayaa hadalkeeda ku soo gabagabeysay xildhibaanka oo hadalkaasi wasiirka uga jawaabaya ayaa wax uu yiri mudane wasiir ha hilmaamin Soomaaliland ma matalan shakhsiyaad tagay koonfurta Soomaaliya waa shakhsiyaad u shaqo doonta mar walbana waxaan aragnaa iyaga oo shakhsi ahaan naftooda u horumarinaya balse Soomaaliland mar qura lama hayo iyadoo qayb ku yeelatay maamulka federaalka ah ee Soomaaliya sida daradeed qoraalkaagu waxa uu eeg yahay mid lagaga soo diray safaaradda Soomaaliya ku leedahay ma isku dayaysaa inaad wasaaradda ahaan madabada wasaaradda arrimaha dibadda tahay si toos ah ugu khulgasho xaaladda dalkani u baahan in laga samato bixiyo hoggaan ay ku dhacday Soomaaliya ayuu hadalkiisa ku soo gabagabay wasiirka arrimaha dibadda Sweden ayaa hadalkaasi toddobaadkii la soo dhaafay baarlamaanka gudihiisa su'aalo ay isku weydaarsadeen xildhibaano hase yeeshee si kastaba ha noqotay waxaa muuqata in Soomaaliland اعتراف كذا سودو يحيي
waana rajada shacabka reer Somaliland ay muddo dheerna wilaayeen daawadayaal وإدريس محمد بشير الله إذن كل من دون برامج كلام إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استشارة قرية فيديو. Kammaren övergår till behandla interpellation 537 av Marcus Wiechel, Sverigedemokraterna, stöd till Somaliland. Den besvaras av utrikesminister Margot Wallström, Socialdemokraterna, som får ordet. Varsågod utrikesministern. Tack herr talman. Marcus Wiechel har frågat mig varför har inte Sverige som första land i världen erkänt Somaliland som självständig nation och visat dem sitt stöd för deras fantastiska framgångar? För det andra, vad krävs för att regeringen framöver ska ta steget till att erkänna nationen som en självständig nation? Och för det tredje, vad gör den svenska regeringen specifikt för att stötta Somaliland och deras folk för att nå ytterligare framgångar? Sverige ger sedan lång tid stöd till freds- och statsbyggnadsprocessen i Somalia. För fortsatt framgång i Somalias utveckling anser regeringen att nationell försoning är en avgörande faktor. Genom svenskt bistånd ges i detta syfte stöd till flera dialog- och medlingsinsatser i Somalia. Det inbegriper bland annat stöd till dialog mellan den federala regeringen och Somaliland. Den svenska regeringen gör bedömningen att ett erkännande av Somaliland som självständig stat inte skulle gynna den fortsatta fredsprocessen i Somalia. Det skulle också kunna inverka negativt på utvecklingen i regionen. Och regeringen ser därför inte anledning att ompröva sin inställning i den här frågan. Det kan också konstateras att inget annat land erkänt Somaliland som självständig stat. När det gäller Marcus Wiechels avslutande fråga kan sägas att Sverige ger stöd till ett antal större landsomfattande givargemensamma fonder och program som också kommer Somaliland till del. Och vidare har Sverige gett stöd till den demokratiska utvecklingen i Somaliland genom stöd till flera av de val som genomförts i Somaliland, liksom förberedelserna för det val som skulle ha genomförts under 2015. Tack så mycket. Då går det till interpellanten Marcus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack herr talman. Jag börjar med att tacka utrikesministern för svaret. Sedan en lång tid tillbaka har Sverige utgått från 3 kriterier, uttalade kriterier som ska uppfyllas för att man ska kunna erkänna ett självständigt land. Och det första är att det ska finnas ett folk, det ska finnas ett territorium och det ska finnas en regering som kan utöva kontroll över det här territoriet. Somaliland uppfyller samtliga av dessa 3 kriterier och många utöver dem. Regeringen har samtidigt tydliggjort att man avser vara ett humanitärt föredöme. Man värnar om ordning och reda samt önskar främja demokrati, jämställdhet och andra mänskliga rättigheter. Och även här kan jag tycka att Somaliland är värdig att det internationella samfundet och kanske med Sverige i spetsen faktiskt erkänner de framgångar de har gjort och den självständighet som de faktiskt redan de facto har. De har fria demokratiska val och fungerande institutioner. De erbjuder kostnadsfri skolgång för samtliga barn och ungdomar. De har egna institutioner, diplomatiska förbindelser, ministrar, parlamentariker och en egen president. De har en egen valuta, en egen flagga, egna pass, en egen nationalsång och en egen huvudstad. Listan kan göra mycket längre. Herr talman, man kan fråga sig varför jag eller någon annan för den delen lägger så mycket fokus på en fråga som just denna. Men det handlar i grund och botten om moral. Och det slutar inte där. Somaliland har inte vunnit sin frihet genom separatism, våld eller på något sätt genom att strida mot några internationella regleringar. Det var snarare kaoset i Somalia som lämnade just den här regionen utan styre, och då valde det somaliländska folket att ta styret i egna händer. Det finns inte heller någon historisk eller demografisk förankring som stödjer tesen om att det här ska tillhöra resten av det vi idag kallar Somalia, som till skillnad från Somaliland tidigare var en italiensk och inte en brittisk koloni. Herr talman, det är också viktigt med erkännande då hela världen på ett eller annat sätt faktiskt håller ihop. Genom att stötta Somalilands folk främjar vi inte bara utveckling i hela Somalia, det som somaliländerna själva vill, utan även utvecklingen här i Sverige och i Europa. Genom ett erkännande kan vi utveckla handel, stabilitet, agera direkt med Somalilands regering och faktiskt visa hela världen att det lönar sig med fred, att det lönar sig
att uppnå alla de här framgångarna som Somaliland har gjort med demokrati och skolgång. Vi kan hjälpa dem till större framgång, vilket också kan sprida sig till övriga delen i den regionen. Mot alla odds har Somaliland skapat en fredlig demokrati av västerlandslag i ett av världens mest våldsamma regioner. Och det faktum att Somaliland dessutom är en muslimsk och fungerande demokrati är i sig värt att tänka på. Och bör erkännas som ett föredöme för många av de länder som befinner sig i en liknande situation eller har befunnit sig i en liknande situation och kämpat sig till mer framgång. Sist men inte minst, Sverige har de senaste åren erkänt stater på betydligt mer tveksamma grunder än vad som anförts nu av utrikesministern. Regeringens ställningstagande tyder i grund och botten om ett inkonsekvent agerande som är desto sorgligare i en tid då vi också fått påverka, eller har chansen att påverka andra länder inom Förenta Nationerna. Och jag vill inte tro att det finns andra skäl till att man exempelvis erkände Palestina, men agerandet tyder tyvärr på att så var fallet. Tack, herr talman. Tack så mycket, utrikesministern. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Det är riktigt att utvecklingen i Somaliland har historiskt sett varit mer framgångsrik än utvecklingen i övriga Somalia. Och Somaliland har inte varit drabbat av inbördeskrig och de statliga institutionerna har därför heller inte utsatts för samma kollaps som i framförallt de södra delarna av Somalia. Och på så sätt så har Somaliland utgjort och utgör till stor del fortfarande ett positivt exempel för övriga Somalia. Det kan ju finnas både för- och nackdelar med att ingå i en större federation. Och att göra det kan både ha ekonomiska och säkerhetspolitiska fördelar, och förhoppningen är ju att den positiva utvecklingen i Somalia på sikt också kan gynna Somalilands utveckling. Men det förutsätter ju att Somaliland inte står utanför processen. Det kan ju också föra med sig dessvärre att det blir strider om gränsdragning och allt annat som kan komma av det. Positivt i det här sammanhanget är också att representanter från klaner med huvudsaklig tillhörighet i Somaliland deltog i det somaliska valet och har valt Somalilands representanter till den federala regeringen och till parlamentet. Vi bedömer från regeringens sida att ett erkännande av Somaliland inte skulle gynna den somaliska fredsprocessen, och vi ser ingen anledning att ompröva vår inställning i frågan. Jag har ju fått den här frågan och interpellationer på det här temat tidigare. Och tilläggas kan att Somaliland inte har erkänts av någon annan europeisk stat, inte heller av Afrikanska unionen eller dess medlemmar, och att det är i hög grad, kan man säga, en icke-fråga som inte egentligen drivs ordentligt. Och det är väl kanske där man skulle se att i så fall en utveckling mot att man vill bli en självständig stat ska börja. Men just nu så menar vi att det är viktigt att se till hela Somalia, erkänna de framgångar som Somaliland har. Men det finns ingen sådan riktig rörelse, och det finns inget annat land heller som har erkänt Somaliland. Tack, då går det till Marcus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Är det egentligen så konstigt att Afrikanska unionen, som mestadels består av diktaturer, inte har erkänt Somaliland och den utveckling de har lyckats uppnå? Är det verkligen så konstigt att andra länder som inte alls har lyckats med samma sak inte vill erkänna den här framgången? Och sen kan jag fråga mig, vad är det som gör att svenska regeringen tror att folket i Somaliland inte själva kan avgöra om det är bättre att de är självständiga eller inte? Ska vi fortsätta med den här politiken som rådde för, där andra länder skulle bestämma över deras gränsdragningar? Det här är ett klanbaserat samhälle. Det är ett samhälle som består av många olika grupper, och nu har somaliländarna en önskan om att själva få rita sitt land, eller kartan över sitt land. Och jag ser faktiskt inte hur det här kan försvåra för utvecklingen för fred i den här regionen. Så sen är det dessutom värt att nämna då att unionen mellan Somalia och Somaliland 1960 faktiskt aldrig undertecknades av parlamenten i de här två länderna, vilket också är en förutsättning för avtalets giltighet. Så de facto har Somaliländarna berövats sitt eget land. Tack. Tack, då går det till utrikesministern. Varsågod. Herr talman, tack
Hur Somalias federala karta i slutändan kommer att se ut, det avgörs bäst av somalierna själva. Och för fortsatt framgång i Somalias utveckling så krävs ju ett konstruktivt partnerskap inom och mellan Somalias olika regioner. Efter många år av inbördeskrig så finns det minsann många lokala konflikter och dispyter att lösa. Och det kan bara lösas genom dialog och försoning. Och vi tycker från den svenska regeringens sida att Somalilands anspråk på självstyre det hanteras bäst i en sån process och under somaliskt ledarskap. Tack, då går det till Marcus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, Somaliland ska avgöra sin framtid och det är lite det de försöker göra nu. De har länge fungerat som land, har de facto självständighet. De har lyckats med det här genom dialog och försoning, precis som utrikesministern vill att de ska. Och trots det så får de inget stöd. Jag ser inte vad mer de kan göra, för de har hittills spelat rätt, så att säga. Det finns inget våld, inga separatistiska slitningar eller på något sätt ingenting som går emot det som utrikesministern egentligen säger. Så jag förstår faktiskt fortfarande inte riktigt varför vi inte bara kan ge dem rätten till sitt egna land som de de facto redan styr över. Tack. Tack, då går det avslutande ord till utrikesministern. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Vi tycker ju att nationell försoning det är en avgörande faktor för att fortsatt se en framgångsrik utveckling i Somalia. Vi vet att det är en prioritering också för FNs nya generalsekreterare. Det är klart att skulle man nu från omvärlden komma in och ha synpunkter på hur också statsbyggande och försoning ska ske i Somalia så är risken att det här faktiskt bara försvårar. Vi ger ju ett svenskt stöd till freds- och statsbyggnadsprocess i Somalia och vi ger politiskt stöd, utvecklingssamarbete och vi är en av de största biståndsgivarna och vi menar att det är den riktiga vägen framåt. Så småningom kan det här bli en fråga, men det är det absolut inte idag. Och vi vill inte göra någonting som heller stör den politiska process som vi kan se som är positiv i Somalia. Men vi har heller ingenting emot att hålla fram Somalilands framgångar. De kan bli ett viktigt exempel. Men det är inte framförallt att så att säga markera statsbyggande på det sättet som bidrar på bästa sätt till en nationell försoning som behövs idag. Och de behövs som ett gott exempel. Tack, därmed är debatten med anledning av interpellation 5. inta ku kulmi doono warka xiga barnaamijka xiga waa Idris Maxamed Dabshid iyo bahda aad nagala socotaan YouTube channelkeena oo aan idin leenahay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aad mahadsantiin.